med att det är då förhör med Sirwan Rizwand. Och ja, du har ju hört hur de andra har gjort att de har först pratat fritt själv. Så ska du också göra på det sättet och att du sen får frågor eller hur? Ja, jag kan börja. Förlåt mig säga fel, för så valde Nickan inte att göra. Men hur ska du göra? Ja, jag kan börja med att prata lite själv. Mm, varsågod. Då vill jag börja med att säga att jag förnekar brott på de här åtalspunkterna. Och jag förnekar också att jag brukar av aliaset Sergio. Det blir svårt för mig att kommentera kring chattarna eftersom åtalspunkterna rör enbart chattar. Men det jag kan konstatera i alla fall det är att jag på flera ställen kan se att Sergio skriver skiljer sig markant med mina förehavanden. Och det är då bland annat där 25-27 tror jag. Mm. Och på många andra ställen också ser jag att Sergio skriver till exempel att han åkt bort, att han kommer hem om några dagar, att han inte är i Stockholm, att han är 50 minuter utanför Stockholm, en timme utanför Stockholm och så vidare. Där jag vet att jag har varit i Stockholm och där jag tycker att mina kortköp styrker att jag har varit i Stockholm, att jag har varit hemma. Och speciellt den här helgen då när jag har sett på mina kortköp att jag har varit i Skansen och i Lekobus och vad var det mer? Handlat på Lekplaneten som en leksaksaffär. Då minns jag att jag har varit med barnen den här helgen. Vilket jag alltid är på helgerna. Och det finns inget utrymme för mig att lämna barnen själva och göra ärenden och så vidare. Så som den här Sergio verkar ha gjort. Att han verkar ha inte varit i Stockholm men kanske kommit och gått ut från Stockholm. Det finns ingen utrymme för mig att göra det och jag tycker att mina kortköp styrker det. Sen vill jag också poängtera, och det här är bara min åsikt, jag tycker att det är en brist i utredningen att det inte finns några positioneringar alls på mig eller masteruppkopplingar på mina privata telefon. För då vet jag att jag hade kunnat styrka på många flera ställen att det Sergio skriver om vad han gör och vart han är skiljer sig mot vad jag vet, att vad jag gör och inte gör. Ja, det var det jag hade att säga. Tack. Då lämnar jag över till åklagaren för frågor. Tack. Jag tänkte fråga, den här helgen som vi pratade om, är det bara så vi är överens, den 25-27, det är då du sa att du var på Skansen och de här kortköpen som ni visade upp. Ja, just det. Jag tänkte höra med dig där, för du sa att du har inte tid att hålla på och åka runt och göra ärenden, men vi ser ju här de här chattarna, det är ju... där så försöker Sergio då lägga ut... saker på andra. Det är ju Nick då påstår vi som ska åka och göra saker, inte Sergio själv. Ja, har någon kommentar till det? Som sagt, jag kan inte kommentera varför Sergio skriver på det ena sättet eller andra sättet. Men det jag kan konstatera det är att han skriver till David som ni ändå ser genom chattarna och påstår att de har en nära relation. Mm. Han skriver till honom att han inte är i Stockholm. Han skriver till honom att han kommer hem efter 22. Mm. Och på flera ställen att han inte är i Stockholm. Nej. Och det enda jag kan säga är att om man kollar på mina kortköp den här helgen. Mm. Så ser man att jag är i Stockholm, att jag är på Skansen, att jag är på Lekobus. Att jag handlar på Lekplaneten som en leksaksaffär och så vidare. Och så vidare. Just det, men för vi, det vi påstår är ju att Sergio skickar runt Nick på olika ärenden. Och i det här fallet då. Just att hämta det här vapnet. Men du har ingen kommentar till det? Nej, mer än det jag sa. Att det skiljer sig mycket med vad Sergio skriver och gör med vad jag gör. Det har jag förstått. Men jag tänkte på, det är ingen motsättning menar jag. Men att sitta och skriva på och vara på Skansen eller liknande. Det var mer det jag menade. Och skicka Nick och göra ärenden om man själv är upptagen. Det var så jag menade. Ja, ursäkta, jag förstod inte frågan. Nej, vi kan gå vidare. Jag har förstått vad du har för inställningen. Och sen den här chatten, har du någon, för du hade lite synpunkter på chattar tidigare, har du någon fundering på vad den här chatten, om vi nu pratar först om 8.1, den helgen som vi fortfarande är på då, 25, 26, 27, vad det handlar om det här?
Nej, som sagt, efter jag förnekar att jag har brukat den här telefonen. Mm. Så jag kan inte kommentera chattarna. Nej, nej. Och sen så tänkte jag det som kallas då, det som är 8.3 för din del. Vill du berätta någonting om det? Alltså det var den här andra delen som vi gick igenom där vi då påstår att Nick åker ner till Trollhättan och hämtar ett vapen. Vill du berätta någonting om det? Vad du gjorde, chattarna är ju framförallt runt 3-4 oktober där. Och sen finns det en på 14 oktober också som vi läste upp om vapnets beskaffenhet. Tyvärr, jag minns inte vad jag gjorde. Nej, du vet inte vad du gjorde? Nej, okej. Okay. Och det är ingenting där som du har gjort reflektioner över när det gäller chattarna heller som du vill framföra? Nej, inte vad jag kommer på. Nej. Du har inga mer frågetecken? Nej. Har du fått Björksten några frågor? Nej, tack. Advokat Jovicic? Nej, tack. Advokat Söder? Några frågor till? Nej. Då är även det.